det hänt att ni någon gång kommer in i ett rum och så känner så här, det är ingen som lyssnar på mig. Varför tar inte jag den platsen i rummet som jag vill göra? Och varför känns det som att ingen faktiskt tar till sig det jag säger? Och precis när jag tänker den här tanken så kommer det en annan person i rummet och säger de exakt rätta sakerna. Den här personen tar exakt rätt plats och alla människor lyssnar på den här personen. Den här personen brukar oftast kopplas ihop med att den har the it factor. Någonting som kallas det. Och att ha det brukar också beskrivas med att man har egenskaperna som att vara charmig. Och man får alla människor runt omkring en oftast att tro att man har rätt. Det stämmer inte riktigt. För att om man har the it factor då besitter man faktiskt någonting djupare. Man besitter någonting som gör att man förstår en annan människa. Att man faktiskt får en kontakt. Och att man samtalar istället för bara att prata. Och om jag får se någonting djupare så är det ingenting mystiskt med det faktiskt. Utan det är någonting som vi alla kan lära oss. Så därför ska vi nu prata en liten stund om The It Factor. Som är en studie av Mark Bishop. To be the one people like, listen to and remember. Och bakom mig så kan ni nu se några offentliga personer. De är både politiker, entreprenörer, tv-personligheter och artister. Både i Sverige och internationellt. Och alla dessa personer sägs innefatta den här egenskapen att ha the it factor. När de kommer in till ett rum så tar de det rummet med storm. Och de får människor också att lyssna på dem och de får dem att satsa på dem. Vilket också innebär att de här får människor att lita på dem. Och som jag sa så är det ett faktum någonting som man faktiskt kan lära sig. Det är ingenting som är medfött. Utan det är någonting som alla människor kan ta till sig och faktiskt få att växa fram. Och det är lite konstigt men det första man ska börja tänka på när man vill anamma att man själv vill ha det faktum är faktiskt att man ska tysta en röst. En inre röst som finns inom oss alla. Som ofta säger, åh jag vill prata nu och det jag säger är så himla bra. Och detta är en inre röst som vi oftast har lärt oss ifrån när vi var små. För när man var liten, då ville ju ens föräldrar att man skulle prata och att man skulle vara social. Och att man skulle typ, jag kommer ihåg att min mamma tvingade mig alltid att gå fram och betala själv på Konsum. Jag tyckte det var jättejobbigt. Men när jag väl hade gjort det så fick jag sån otrolig uppmuntran. Och då har man lärt sig att det är någonting bra att man säger det man vill. Så då blir det lite som en primitiv instinkt. Och grejen är att man ska tysta ner den här instinkten. Och det är lite konstigt. Det tycker jag också. Men det handlar om att idag när vi pratar med människor runt omkring oss. Kollegor, kompisar, chefer eller någonting sånt. Så krävs det lite mer i vad man säger än vad det gjorde när man var liten och man pratade framför sina föräldrar. Man ska faktiskt tänka till en extra gång. För att bara prata ger ingen kontakt. Och att bara prata gör inte att någon lyssnar på dig. Utan du måste verkligen ta ett steg tillbaka och tänka, vad vill jag ha sagt om detta? Och hur kan personen som jag pratar med förhålla sig till det? Hur kan vi skapa en bra kontakt? Och på så sätt kan jag få den här personen att lyssna på det jag har att säga. Hi, Tom McKinney. Tom McKinney Vocal Studio. Do you or does your kid have the it factor? What is the it factor? Well, when a student comes to me in either one of my studios here in the greater Houston or in the greater Dallas area, I can usually tell almost instantly whether they have a natural gift for performance. And even though I concentrate on the vocal technique side of things, when a kid comes in here or an adult comes in here and they take this studio by storm. They know what they're doing. They want to sell the song. They want to entertain. They want to communicate through their music. Those are the people that have the it factor. And the it factor can be obtained. It doesn't have to be there naturally, but it helps if it is. So come in and let us see if you or your child has the it factor. Thanks. Det här är Tom McKinley på Vocal Studios in Dallas. Och jag har tänkt väldigt mycket på den här filmen när jag har jobbat med den här artikeln. För att Tom pratar om det factor direkt mot en förälder som då antagligen kanske har ett barn som har en talang eller någonting sådant. Och jag har tänkt på den här filmen mycket i relation till den här inre rösten som jag pratade om precis. För jag tror att i dagens samhälle så kommer det bli en helt annan process att tysta ner den här inre rösten som vi har inom oss om man jämför kanske med vår generation.
För den generationen som växer upp idag, den är utsatt för ett mycket mer medialt samhälle där talang och konkurrens är mycket mer uppmärksammat än det var kanske när vi var små. Och precis som Tom säger så är ju the it factor att man kan ta ett rum, men också att man kan sälja lite vad som helst, så att man tror på det man säger. Och jag nämnde konkurrens precis, och det är någonting som man möter precis överallt i varje samtal som man faktiskt börjar. Hur gärna vi än vill tro på så vill människor faktiskt kanske inte alltid lyssna på det vi har att säga. Man måste alltid fightas för att få människors uppmärksamhet. Och det är väl lite det som är tricket. För vi lever i en vardag där vi har ett ständigt brus runt omkring oss som går så här hela tiden. Och man behöver någonting som bryter av det här hela tiden. Det är jätteirriterande när jag står och pratar och gör detta. Man behöver någonting som tänker bortom det. Någonting som bryter loss. Någon som faktiskt bryr sig. Någon som tittar dig i ögonen och vill dig väl och skapa en kontakt på det sättet. Och för att bli en lysande kommunikatör och anamma ditt faktor, så är det viktigt att man tänker igenom. Hur är jag på att kommunicera mina drömmar, mina tankar och mina idéer? Och det är någonting vi gör väldigt mycket här. För vi har ju faktiskt en väldigt bra start att bli fantastiska människor med ditt faktor. Och sen så är det också viktigt att man alltid förklarar saker. Varför man vill att människor ska lyssna på en. Och här kan det bli väldigt problematiskt om det kommer till auktoritet och stora ledare. För att det största misstaget man kan göra när man ska förklara någonting för någon är att vara arrogant. För många ledare kanske kan ha inställningen att varför ska jag förklara en gång till? Eller varför jag har inget jobb att vara fröken till någon? Och varför lyssnar de inte på mig när jag säger att de ska göra det? Och det är en inställning och en attityd som inte leder till att människor känner att du har det. Du har ditt factor. Utan då gäller det att ständigt förklara om och igen. Och det får man tillbaka i att man visar att man är ödmjuk. För ödmjuk, det är nyckeln till att besitta ditt factor. Och nu tänkte jag ge några konkreta tips hur vi kan använda oss av ditt factor. Hur vi kan faktiskt lära oss att ha det, så att säga. Och då har jag framförallt tänkt till synpunkt att vi ska ju iväg och söka jobb snart. Tråkigt men sant. Och jag har också gjort lite exempel kanske utifrån konstindustrin. Det har varit mycket om det jag vill vara. Men jag ska förklara så att alla förstår. Och jag tänker att vi börjar med att måla dina ord med bilder. Ett sätt att förklara vad du vill göra med ett företag, utveckla en strategi eller ett nytt projekt och så vidare, handlar ju om att du faktiskt kan visa för en annan människa vad du menar. Och då är det väldigt viktigt att man använder sig av bilder eller en känsla, alltså någon typ av kreativitet. Att du kan visa ett visuellt seende, alltså en billig bild av vad du ser framför dig för en annan person. Och när du gör detta, när du framförallt pratar om någonting som du vill engagera dig i, då ska du inte hålla det kortfattat. Utan gör det utförligt, tydligt. Förklara verkligen allt du tänker med det här projektet. För då kommer människor också se att du engagerar. Och då syns det i ditt kroppsspråk och i ditt sätt att röra dig. Och då kommer människor på en gång, ah, hon tycker att det här är kul. Än en gång får man den här ödmjukheten som jag pratade om. De kommer inse att hon vågar visa att hon tycker om detta. Då kanske jag kan våga visa att ta kontakt med henne och kanske ge henne ett fantastiskt jobb. Eller så vidare. Så det är väldigt viktigt att man målar sina visioner med bilder. Och detta är någonting som man gör jättemycket i konstindustrin. Ni kan tänka att om man ska göra en utställning så ska ju alla vara med på noterna hur den ska se ut. Konstnären, konstmuseet eller konsthallschefen och den som gör utställningen och alla guider. Och då använder man sig väldigt mycket av collage. För där kan man både använda sig av text och man kan använda sig av bilder. Man kan använda sig av material. Allting för att människor ska liksom få ett intryck av vad du känner inför det här projektet. Alla vet ju att det kanske är allmänt sant. Att en talare som inte tycker att det är så himla roligt, den försöker ju ofta ta sig igenom det så fort som möjligt. Ja, så att om man vill visa att man besitter the it factor, då ska man prata med inlevelse. Man kanske ska göra lite pauser. Eller göra en häftig rörelse. Och så vidare. Någonting som gör att man sticker ut. För än en gång då kommer ditt engagemang synas. Och istället kanske för att ha en presentation som går i ett tonläge. Höj tonlägena. Gör någonting nytt. Gör så att folk ser dig och visar din kompetens. Och när man då har en presentation, då är det också viktigt att man kanske
inte fokusera så mycket på siffror eller schablonmässiga kommentarer och attityder som finns i den branschen som man är i. För det är ganska så här trögt och tungt. Människor är inte så intresserade, det är saker de har hört innan. De vill faktiskt veta någonting nytt om du ska presentera någonting. Så fokusera istället på att vara nytänkande. Och här är samma sak igen. Vi lever i en värld där det är brus omkring oss hela tiden. Man måste visa att man sticker ut så det här bruset kan stoppa. Om det är någonting jag har lärt mig av konstvetenskap så är det hur ögat reagerar när den ser någonting den inte känner igen. Och det tänker jag väldigt ofta. Om jag vill att någon ska se mig eller att någon ska uppmärksamma det jag gör, då vill jag göra att någonting antingen i ögat eller i hjärnan som sticker ut. Att man så här, hittar ett element som är du som man kanske inte har sett innan. Så det är jättebra, för då visar man också än en gång att man har en väldigt hög kompetens och att man brinner för någonting. Jag älskar att gå på events och småprata. Det vet man alla om. Det tycker jag är väldigt roligt. Och det är ett fantastiskt tillfälle att visa att du faktiskt besitter ditt factor, och det är någonting som alla kan öva på. Varje samtal man börjar på kan man öva på ditt factor. Och framförallt i sammanhang när man är med mycket folk, typ en konferens eller ett event, en vernissage, en stor fest, mässa. Och då framförallt så är det tre saker man kanske ska börja prata med en person om man inte känner den sedan innan. För att skapa kontakt, för att än en gång finna det här mötet mellan två personer. Och då säger Mark Wishop att man ska prata om antingen jobb, fritid eller var man kommer ifrån. Och det är för att alla personer i världen har nästan detta. Och om man inte har ett jobb, då har man oftast en fritid. Har man inte fritid så är det oftast ens jobb. Och sen så kommer ju alla någonstans ifrån. Så det är väldigt bra att börja där för att hitta kontakten i att fråga, utbyta information, visa att man lyssnar. Sen så finns det också varningstecken på vad man inte ska prata om. Och då är första exemplet vädret, vilket jag tycker är jättejobbigt, för jag pratar alltid om vädret med okända människor. Men det är faktiskt så här att om jag börjar prata med Caroline om vädret, vi känner inte varandra, vi är på en vernissage, hur trevligt som helst. Då känner du ju på en gång att bara för att jag pratar om vädret, det är för att jag inte vet vad vi ska prata om. Och redan där har jag brutit liksom en kontakt med Caro som skulle kunna bli mycket djupare och mycket bättre. Om jag istället frågar, ja, var kommer du ifrån och vad jobbar du med? Då känner du dig mycket mer utvald. Och då ser du mig mycket tydligare. Och lyssnar bättre på mig. Så det är någonting man ska se upp för. Fast det är så kul att prata om stormar och så vidare. Ett annat exempel, vad man inte ska prata om, är faktiskt sport. För tro det eller ej, alla människor tycker inte om sport. Jag vet att det är konstigt, men det är så. Framförallt, säg att det kommer fram någon, eller ja, Julio går fram till mig och säger, såg vi matchen igår? Till exempel. Och jag säger, nej, vad då för match? Han har på en gång fått mig att känna mig väldigt dum. För att jag inte har sett på en match som tidigare var viktigt. På en gång så har han större makt över mig än vad jag. Vi har liksom inget jämställt förhållande. För han visar att han vet mer om någonting än vad jag gör. Och han får mig känna mig utpekad som att jag inte har lika mycket information som honom. Så det kan vara lite känsligt, för att alla människor bryr sig så mycket om sport. Det är väldigt många som gör det, men inte alla. Då kanske det är bättre att man frågar, tycker du om att titta på Champions League på fritiden? Och när personen säger nej, gå vidare, säger den ja, kollar du på matchen igår. Enkla tips som är lätta att applicera. Det är också väldigt viktigt att visa att man gör intryck under ett möte. Det här kan jag kanske tycka är det absolut viktigaste nu i framtiden för oss. Och det är väl någonting som vi alla erfarit på våra trainees. Att man vill göra så himla bra ifrån sig. Man vill visa att man har det. För man vill ju så himla gärna bli anställd i framtiden. Och att vara på ett möte är en perfekt arena för att visa att man faktiskt besitter the it factor. Här handlar det om att det är inte bara jobb när du är där, ditt jobb innan ditt jobb, under mötet och ditt jobb efter mötet. Och innan så är det extremt viktigt att förbereda sig. Vilka kommer dit? Vad ska vi prata om? Vilka ämnen ska vi behandla? Och var någonstans skulle jag kunna flika in och prata om mina tankar? Och i det här förarbetet så är det också väldigt, väldigt viktigt
i och för sig beroende på vilken bransch man befinner sig i. Men att man pratar med någon som kanske man litar på. Men som har lite större inblick i det mötet man ska gå på. Vilka minor ska jag inte trampa på? Vad får man absolut inte prata om? Det är väldigt viktigt att veta om innan man går in på ett möte. Och också, vilka politiska regler finns det som inte syns? Nu när jag var praktikant på The Creative Plot och vi hade jättemycket möten med Lunds konsthall. Herregud vad jag fick lära mig mycket om osynlig politik som inte ens finns. Det finns vissa grejer man inte ska prata om, man inte ska diskutera för att visa ett gott seende. Så det är väldigt viktigt att man hittar kanske någon nyckelperson som kan hjälpa en med det här. Om man är ny på jobbet eller i branschen eller något sådant. Bara för att man inte... Man vill ju visa att man har väldigt mycket kompetens och att man är en otroligt kreativ och rolig person. Inte rolig. Kompetent, jag håller mycket. Så då är det viktigt att hitta en sån här liten person som kan hjälpa en. Och när man väl kommer till mötet så kommer ju olika saker att diskuteras. Och det är viktigt att man lyssnar, man observerar. Men att man också hittar sin tidpunkt då man ska kliva in. Och då är det viktigt att man håller lugn. Man presenterar det man har att säga på ett väldigt pedagogiskt sätt. Och än en gång man förklarar utförligt, inte kortfattat. För glanslöst prat om ingenting ger ingenting. Och här finns lite nyckel också. Man kan vara lite dramatisk. Man kan spela lite på människors känslor här. Ta en paus än en gång. Drick lite vatten. Gör människor nyfikna på dig och vad du har att säga. Så kommer de på en gång känna så här. Shit. Hon gillar det här. Och då gillar jag henne. Och på så sätt har de ju faktiskt lyssnat på dig och vad du har att säga på bästa möjliga sätt. Det här var mina konkreta tips. Och nu ska vi ju då ge oss ut i arbetslivet. Och jag tycker det är viktigt att förmedla till alla att man verkligen ska våga visa vad man kan. Och att man i rätt tidpunkt på rätt plats med rätt person verkligen visar att man har det och det factor. Och nyckeln är alltid ett förhållande.